Hallå där allesammans, WillSalsFifär. Och jag är tillbaka med nytt Karriärlag-episode. Det var ett tag sedan sist, men jag är tillbaka med detta nu. Och jag ska faktiskt säga detta att jag tycker det är mycket roligare nu att spela in Karriärlag. Fast jag alltid tyckte det är kul att spela in Karriärlag och edita och sånt, det älskar jag. Men jag tröttnade väldigt mycket på BK-häcken. Men jag tog den här pausen, men det blev ju så. Men det behövdes verkligen, för i den här matchen mot Gävle så kände jag wow, detta är verkligen kul igen. Och det är alltid kul, för då blir det alltid roligare att spela in och sånt. Och idag kommer faktiskt 3 videos om jag hinner. Jag ska göra en pack-opening sen ikväll. Men vilket mål av Tim Payne att starta episodet. Vilket mål Tim Payne i 7:e minuten. Och jag gör en massa galna målgester. Och det är ett väldigt, väldigt snyggt mål av Tim Payne. Han är en sån klassspelare. Och han fortsätter att imponera, tycker jag faktiskt. Snygg vändning, stenhårt i krysset. Ingen chans för målvakten för Gävle. Där. Och sen bara 11 minuter in, eller 12 minuter. Så kommer Majdvaris. Trycker sig förbi försvaret. Stenhårt skott. Rätt så dåligt gjort av Gävle målvakten. Men Majdvaris är så klass just nu. Ni kommer se senare episoder vad som händer med honom. För att det kommer komma in i januari transferfönstret i detta. Så det kommer bli lite silly season om man säger så. Men en väldigt klumpig tackling av Bobby Calamity gör att det blir straff. Och jag snabbar upp detta, eller vad det heter. För att jag tycker det är så tråkigt att se på. Men Orlov missar inte på straffpunkten. En riktig klassspelare. Och jag vill prata lite om BK-häcken på riktigt. Om ni har tittat på alla mina episoder så kanske ni såg för något episode. Jag vet inte vilket det var. Att jag ville köpa El Kabir. Och jag läste i tidningen för någon dag sedan att El Kabir ska till BK-häcken. Han har redan kommit till BK-häcken. Han är en BK-häcken-spelare. Och detta känns helt sjukt. El Kabir är... Oh yeah. Vilket mål han är sin Mohammed. Jag var tvungen att stoppa det. Vilket mål han är sin Mohammed. Men El Kabir är en riktigt bra spelare. Han är väldigt bra på FIFA. Vilket gör att han är väldigt, väldigt bra på fotbollsplanen också. Och ja, han är en riktigt bra spelare, jag gillar det. Och sen har vi också köpt någon finländsk spelare. Vi brukar köpa finländska spelare vid BK-häcken. Vi har ju Arkivo finländsk. Och ja, det är många finländska som gillar att åka till Göteborg. Silipäf, Gais målvakt tror jag, är också i Göteborg. Så det är alltid kul att se att vi köper nya spelare. Men här ser vi tar ut ett par spelare där. Och vi sätter in vi sätter in Dee Williams. Och han använder sin styrka och trycker in den rakt upp i nättaket. Så snyggt mål av Dee Williams. Han är bara 61 rated, men han är en så klassspelare som jag. Ja, han är helt sjukt bra. Och sen 85 minuter in, Majdvaris passar Lewecki för att göra 5-1 i denna omgången i Svenska Cupen. Detta är den första omgången och det är en riktig cross match av oss. Och det var en väldigt rolig match att komma tillbaka till FIFA med. Och Medvardis fick 9,8 rating där. Och vi kommer möta, vilka är det? Vi kommer möta Örebro. Och Malmö förlorar med 2-1 mot Örebro, vilket är väldigt konstigt. Men nu kommer vi in i silly season. Och det första jag får är ett offer av Barcelona för Medvardis. Och jag tänkte wow. Och så får jag ett offer från John Taylor. Jag har snabbspåat detta rätt så mycket, för detta är ungefär 10 minuter och massa saker. Och det såg att Conor Ripley, att jag la ut honom för att ja, han ville inte spela. Han hade för lite matcher, tycker jag. Och jag letade efter målvakter och jag hittade ingen speciell, så jag var tvungen att gå till reflexer, för det är det bästa du vill ha. Och då hittade jag faktiskt en som jag kommer försöka gå för. Sotres, han har väldigt dålig position, men han är en bra andra målvakt. Jag hade tänkt göra en swap, bara Conor Ripley mot honom, men vi får se hur det går. Sen går jag också för en anfallare, för om Barcelona skulle acceptera det, men jag sket i det, för jag vill gärna se först. René Makondele får ett offer här av Brescia, och FC Schalke som gör ett offer där, och Hamburg, så det är många tyska lag som vill ha John Taylor. Och de har accepterat det. Vilka var det? Getafe? Eller vilka det var? Jag la 10 miljoner på Bobby Calamity. Det är helt sjukt, men han är 16 år och har väldigt bra potential.
Och Danny Sotres, de vill inte. Jag tar in 50 och Conor Ripley, se om de vill det också. Och Barcelona tycker inte han är värd så mycket. Fiorentina med ett bid. Jag lägger 18 miljoner. De kanske säger ja till det. För det, ni som inte vet, det här kommer vara min sista säsong med BK Häcken. Jag kommer starta en säsong med ett riktigt starkt lag. Jag accepterar för Kilimanjaro Jock och Marco Ndele. För jag, ja, det är lika bra att sälja dem. Men Getafe ville inte köpa Ripley för 3 miljoner. Utan jag tror inte Ripley ville lämna. För ni kommer se här att jag, det är några som accepterar också. Men han vill verkligen inte lämna. Och det är alltid kul att se. För John Taylor är en riktig klassspelare. Men där såg vi att Macondela åkte till Brescia. Och jag tittar på det här. På några spelare jag kan sätta in och så. Jag hade väldigt många centerbackar. Men jag har inte så många spelare i mina reserver. Men det gör inte så mycket nu. Men som sagt, jag kommer göra ett nytt karriärläge. Jag hade tänkt göra det med något starkt lag. Eller något lag i, vad heter det? Empower, inte Empower, utan Championship. Det andra divisionen i England. Och ett rätt så starkt lag där, ungefär som Blackburn eller någonting. Och försöka ta upp dem till Premier League och försöka få dem till mästare. Men som ni såg på tabellen så ligger vi etta med 33 poäng. Och det var ett lag också som hade 33 poäng. Jag vet inte vad det var. Men en väldigt bra frispark av Borges. Den går i ribban. Jag trodde Boka Lämpti räddade den först. Men hans hand går igenom ribban, jag vet inte. Men efter 36 minuter, Maidvaris med en fin cut inside. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men han gör mål, 36 minuter. Och det är bara att titta upp i himlen och njuta. Jag vet inte, men snyggt mål av Maidvaris. Och den här videon kommer vara extra lång för mig. Den är 10 minuter, vilket jag tycker är kul. För att, ja, nej, men det är bra med längre videos. Och här ser vi att jag snabbar upp detta. De gör mål. Viktor Lundberg kanske, jag har ingen aning vad han heter, men Lundberg gör mål. Och ja, det var inte så mycket mer här. Och sen 1-1 så tänkte jag, nej, nu kanske de kommer göra 2-1 och sånt 45 minuter. Men istället så kommer det hända något speciellt här. Bradley, Eriksson, Tim Payne, Maidvaris drar in. Och kolla hur snyggt han gör det där. Stolpe in, försvaren helt borta. Maidvaris i 45, 2 mål i 45. Och det kommer bli 2-1 i halvlek. Så det är väldigt snyggt mål av Maidvaris där. Så det var halvleken, Maidvaris med 2 mål. Och ja, det var hela matchen. Det hände ingenting i andra halvlek. Ingenting speciellt. Och matchen slutar 2-1. Vi får transfer offer här för Tim Payne. Jag vill inte acceptera det. Och Lokomotiv vill köpa Tim Payne. Eller inte Tim Payne, men John Taylor vill inte lämna klubben, vilket jag tycker är kul. Och här ser jag efter jag har sålt ett par spelare. Jag har ingen målvakt så länge, jag har bara en målvakt. Men den här nästa matchen är en kvartsfinal i Kalmar mot Kalmar. Jag hade tänkt göra en live-kommentär på denna, men jag tänkte nej, jag gör det i finalen istället eller semifinal, jag vet inte. Om ni vill så skriv en i kommentarerna om ni gillar live-kommentär, men ja. Så jag ställde upp med min starka trupp för det var en vila. Och ja, det började rätt så bra. Jag fick en chans där, men det hände ingenting. Men efter 18 minuter, vilket mål av John Taylor. Drömmål på volleyn. Rakt upp i krysset. Berisha i målet, ingen chans. Den studsar tillbaka och på volleyn i krysset. Snyggt, snyggt, snyggt. Och jag vill gärna visa det ett par gånger. Väldigt snyggt mål. Jag gjorde väldigt många snygga mål i den här sessionen. Detta var ungefär 50 minuter som jag har klippt till 10 minuter. Vilket jag tycker är helt okej. Men 1-0 i halvlek. Och efter 65 minuter fram till Maidvaris. Gör sin gamla goda sak. Trycker sig förbi försvaren. Sten och skott. Rätt så stolt av Berisha för det är nästan rakt på målet. Men det räcker. Abdul Maidvaris som har åkt till CSKA Moskva, är det va? Det laget Chelsea spelar, jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tror det är CSKA Moskva. Nej, det är inte. Det är Spartak Moskva. Förlåt mig. Jag gör ett dubbelbyte in med Eriksson och Zuta. Men i 82 minuten så gör Joyce mål för Kalmar. Men det kommer inte räcka och matchen kommer sluta 2-1. Ja, men det var så matchen slutade där. Och innan detta kommer ta slut så kommer vi se på vilka vi möter i semifinalen.
Vi ska se. Och vi kommer möta IFK Göteborg. Och det kommer i nästa episode. Och då ses vi. Hej då.